Ja, Joel, det blir final återigen då i Svenska Cupen. Ni besegrar Edsbyn med 4-3 där ute. Efter återigen då en fin insats. Ni bygger vidare på det ni har gjort i gruppspelet. Berätta lite om din bild av den här matchen. Ja, nej, vi kommer ut med väldigt bra energi från start liksom, och visar att idag är vi verkligen här och ska verkligen ha den här finalplatsen. Och ja, det visar vi både fram och tillbaka liksom. Åker mycket skridskor och ja, är verkligen på bettet. Så ja, skönt. Mm, mycket energi i matchen och får utdelning också. Antagligen väldigt viktigt för matchbilden att ni får när ni har momentum i matchen, att ni också kan göra mål. Ja, precis. Bollen går in idag och ja, det är viktigt med tidiga målen så där med, och ja, tycker vi gör en väldigt bra första halvlek och ja, det är rätt så nöjda i paus faktiskt. Man vet även att det kan gå fort när man möter Edsbyn liksom, och ja, vi snackar väl om att bara fortsätta till andra här och ja, verkligen vara supernoggranna. Mm. 2-0, straff till 3-0, men istället en kontring och så får de straff genom 2-1. Men Tim Persson gör 3-1 direkt efter. Berätta hur viktigt var det? Ja, väldigt skönt. Som sagt, det går fort där. Det är en straff för till oss som han är ny på målvakten. Och sen är det straff andra, åt andra hållet. Ja. Men ja, starkt av oss att vända tillbaka så fort efter det 2-1 målet. Där. Och, ja, skönt att komma in med 3-1 paus. Mm. 4-1, och det känns som att ni ska gå mot en klar seger. Men sen blir det lite ett spelavbrott. Isen är lite paj och vaktmästarna in. Och så blir det att stå stilla i några minuter. Och så ättrar de sig kvar i ett spin. Berätta lite om din bild av slutskedet. Ja, det blev lite ett break där som tog lite längre tid än vad man trodde där från början. Men ja, det gällde dem lite chans in i matchen liksom, och vi ja, tror vi slappnade av nästan, känns lite som där ett tag, men ja, de mötte med väldigt hög energi liksom, men ja, det blev verkligen spännande där till slutet, men tycker ändå vi krigar på bra och ja, som sagt, tur att vi har 4-1 ändå som vi har att spela på lite. Berätta lite för egen del, hur känns det så här långt in i turneringen? Jag tycker det känns bra. Ja, tycker både jag och sett för hela laget så känns pigga, och nu är det en match kvar och tror vi kommer att ha all energi för att vinna den med. Final ikväll klockan 4, hur kul ska det bli? Ja, superkul. Det har man verkligen, vi har verkligen laddat för det här och tränat nu, och ja, hoppas det blir lite folk i arenan med, så får vi se till att vinna matchen så kan vi fira tillsammans sen. Kör hårt. Tack.